Ja, faktiskt. I Malmberget var alla så jämlika att ingen någonsin fick bli bättre än någon annan. Du ska inte tro att du är något, säger antelagen. Det innebär att det finns andra som är något. I Malmberget löd lagen så. Ingen ska någonsin tro att någon någonsin kommer att bli något. En pilsnerflaska blir aldrig mer än full, även om du ställer den under Niagarafallet. Familjeliv på italienska. Det betyder huset fullt med farfar och fastrar och mostrar och alla ingifta och pappa och så hunden. Och i stormens centrum La Mamma, en grandios Sofia Loren. En mycket italiensk historia i två avsnitt sänds trots titeln Fredagar i TV2. Ja, vi kan nog bli lite tydligare än så. Första delen av den här italienska miniserien sänder vi ikväll, långfredag 22.20. Och den andra delen den visar vi redan imorgon 22.50. Mannen från Malmberget får ni möta 21.30 ikväll. Och som avslutning på kvällen en repris av Svenska hjärtan 23.50. Nu ska ni få träffa landskapsarkitekter och trädgårdsmästare bland annat. Lyssna till Beatles i Piteå-tappning, dansbandsmusik i hårdrocktempo och Lisa Nilsson i sitt alldeles eget.